Ja, vi har redan börjat småprata här. Det ska handla om bröderna, tvillingbröderna Torsten och Rickard Flink, som inte har talat med varandra eller möts på 20 år. Och då fick Sigge Eklund idén om att han ville se om det gick att skapa en återförening mellan de här bröderna. Och det här har resulterat i en podd som har premiär idag, och de är faktiskt också premiär i tv här. I alla fall en av dem, bröderna, Torsten, välkommen hit. Tack. Rickard befinner sig, vilket man får reda på också i podden, i norra Frankrike. Mm. Och jag har legat, Sigge, och lyssnat in på småtimmarna i natt. Och det, för man kan inte sluta. Nej. Det är väldigt, väldigt bra. Det är sårbart och ja, sorgligt. Mm. Också på många sätt. Och lite roligt. Och så skrattar man. Ja, det var det. Det var ju otroligt. För jag var ju lite nervös innan. Att tänk om det bara blir småputtrigt. Mm. Alltså om de håller på och känner på varandra liksom, i de här 10 avsnitten. Men från första sekund så bryter ju helvetet löst. Så att säga. Mm. Alltså det var ju nästan... Är det 3 sekunder eller så? Så blir det ju bråk. Ska vi ta för historien? Ja. Du har ju känt framförallt Rickard och arbetat med honom under flera år när du var ung. Ja, alltså precis när jag tog studenten så träffade jag honom och vi startade vårt företag. Och träffades då nästan dagligen i 5 år. Så att jag blev ju vuxen med Rickard som liksom mentor och fadersgestalt. Och när vi då blev ovänner för 20 år sedan så... Under de här 20 åren så har jag ju längtat efter honom och sörjt honom. Mm. Och därför så, för mig är det helt otroligt att vi sitter här nu och jag har fått träffa Torsten igen, jag får träffa Rickard igen. Mm. Och de två har äntligen pratat med varandra. Men då är det så att Rickard sitter i Frankrike, man hör till och med måsarna i bakgrunden. Mm. Och du sitter i Stockholm. Mm. Och du sitter mestadels... På Gotland? Ja, ibland sitter vi ihop i Stockholm också. Och så får man då höra det här samtalet. Hur var det för dig? Vi ska lyssna lite grann, tänkte jag på en bit ur det här. Men hur var det för dig? Var det självklart att du skulle göra det här? Nej, det var det inte. Det var det inte, verkligen inte. Men efter tal med Rickard några gånger och, ja, så tyckte jag ändå att... Jag visste att det skulle bli mycket jobb. Och inte minst så märkte jag ju närmare inspelningen vi kom. Ja, just det. Jag hade glömt bort att Rickard är ju så nervös i sådana här sammanhang som typ nu. Vilket mig bekommer det ju inte. Jag sitter hemma och småfiser, va? Lika mycket här. Så, det är som att vara hemma, va? På scenen eller här. Men Rickard är ju så jävla nervös. Fast det finns ju en annan sak när man lyssnar på dig. Jag som har känt dig i många år. Det är ju att det finns ju en smärtpunkt även hos dig när det gäller honom. Och för du är en otrolig historieberättare. Men bakom där så finns, hör man att det finns en smärta som du säger själv. Vi kommer inte riktigt åt det här, säger du. Nej. Kanske för att jag inte ville det. Jag orkar inte det. Nej. Kanske. Om du skulle förklara er, varför blev det som det blev? Det kommer man ju få reda på ett fantastiskt sätt. Men ändå inte. Hur skulle du säga, varför skildes ni åt, tycker du är svaret? Rickard har ett behov som jag inte har. Ett behov av makt. Men jag har aldrig haft det behovet. Men det är såklart att därför så låter jag, om någon annan vill ha makten så får hon eller han gärna ha det. Jag vet vem jag är ändå och har muskler ändå, va? Utan den här makten. Nu är ju inte Rickard här och det är nästan som Sigge får föra Rickards talan här. För du gör ju när det brakar samman där, då gör du enskilda intervjuer med dem. Får jag bara avsluta här och säga så här att... Men det finns ju en gräns för vad jag tillåter människor att utöva makt mot mig också. Ju. Och den gränsen överskred han efter många, många år. Man kan nästan pissa på mig utan att jag gör något. Va? Nästan. Men sen smäller det. Och jag visade tänderna ändå att nu är det slut på det här, nu räcker det. Så bar jag faktiskt ut honom handgripligt ifrån min teater. Och sa att jag vill aldrig se det mer. Och så blev det. Mm. Mm. Men det som jag tycker är så
eller det är generöst av er i de här samtalen att de är ju alla svåra familjerelationer, fast ställda på sin spets. Dels för att ni inte har träffats på 20 år och dels eftersom Rickard ibland är påverkad under inspelningen så blir saker hela tiden... Det blir den typen av familjeproblem som vi alla har, fast upphöjt till två. Eftersom det också finns två mikrofoner där så tror jag att saker blir ännu mer laddade. Tror inte du också det, att om ni hade mötts på ett café så hade det inte kanske ställt på sin spets så snabbt? Nej. Det är nästan som att när man sitter mitt emot en parterapeut, så finns det någonting som gör att folk vågar släppa fram saker. Alltså, man blir lite så som rummet är. Ja, jag tror mikrofonerna kunde hjälpa till att ganska snabbt gå in på kärnan i samtalet. Mm. Det börjar ju med att ni direkt börjar bråka och så lägger ni på och så gör ni nytt försök och så blir det ganska snabbt bråk igen. Det är precis som ni trampar liksom på varandra, ja. I varandras tråd direkt. Men vi har plockat ut någonting lite längre fram, för det är också så att det finns en djup närhet mellan er. Mm. För ni är också tvillingar, ja. Och har varit rygg mot rygg bland annat. Ja. Vi ska lyssna. Men Rickard, när är ni som närmast då i ert liv? Fast jag vet inte om man kan uttrycka det så. Det är bara att man slåss här, rygg mot rygg liksom. Vad menar du? Slåss rygg mot rygg? Ja, men så här, det var ju så. Även om jag inte i varje avseende kan försvara det Torsten gör, så är det ingen jävel som ska komma och så här, tjafsa. Och då slåss man rygg mot rygg. Tänk dig en så här västernfilm. Så står man rygg mot rygg och så här skjuter mot indianerna eller mot bovarna. Och vet du en grej? Vet du en grej? Nej. Jag tycker om dig. Jag tycker om dig, Rickard. Jättemycket. Och vad rör jag blir ändå. Och så har du Sigge också. Ja, jag blir så otroligt glad. Den där Sigge-människan. Ja. Vad håller han på med? Ja, han presenterar genialiska idéer. Mm. Det finns, det här återkommer hela tiden, att det finns en kärlek mellan er också. Men ändå så går det inte på något sätt, Torsten. Nej, det gör det inte. Ibland är det så här i livet att man får älska på distans. Gör du det? Älskar honom fortfarande? Han är min bror. Och utifrån blodsbroder, utifrån det perspektivet så älskar jag honom. Mm. Men jag står i opposition mot honom väldigt, väldigt mycket. Mm. Livet igenom. Jag håller med dig om att det är inte bara två bröder som lämnar ut sig väldigt mycket, framförallt sin relation, utan det är också sånt man kan känna igen som många familjer har, fast kanske inte med den dramatiken, inte utåt i alla fall. Så kan man ha det inåt. Det är väldigt intressant hur olika folk reagerar. Mm. Jag märker att vissa, de vill direkt stänga av, de tycker det är för obehagligt. Andra liksom blir väldigt snabbt besatta och vill lyssna på hela. Mm. Jag tror att det har väldigt mycket att göra med vad man själv har för bakgrund såklart. Jag märkte ju att för när jag var ung och lärde känna er två och ni var ovänner, så var jag besatt av att ni skulle bli vänner. Mm. Och det var det som jag under hela den här inspelningen också... Det var ditt projekt att få en återförening. Ja, men det är ju kanske inte helt friskt. Att jag kände att om de kan bli vänner så kan jag må bra. Alltså det var en ganska förvirrad plan egentligen. Mm. Men ganska snart så gav jag ju upp. Det här kommer kanske inte bli någon kärleksåterförening, tänkte jag. Men då kan jag i alla fall kanske ta reda på varför. Vad är det som ligger där och skaver? Mm. Det var ju också kanske naivt, som att det finns ju ingen sån freudiansk enkel förklaring. Men jag tror att det fanns i alla fall i mig ett hopp. Men det var det jag skulle fråga dig. Kände du initialt, kände du någon gång hopp om att det här kanske kan bli en ny start? Det här kanske kan leda till någonting. För du låter ju, i början i alla fall, så är det ju, du ställer massa frågor till Rickard. Det låter som att du har hopp om att nu kanske det kommer hända någonting. Eller var det bara för att du ville vara schysst mot mig och försöka? Det professionella hoppet att det skulle bli en bra podd var nog större än att jag som
människan Torsten hade en förhoppning om att vi skulle kunna göra en återförening på alla sorteringar, alla nivåer. Det var mig främmande. Men jag tänker ändå att man alltid med familjemedlemmar har ett litet i alla fall hopp om att sagan kommer att sluta lyckligt på något sätt. Nej, den kommer aldrig se likadan ut. Han kommer att göra det han gör, det han gör mot mig. Jag kommer att göra det jag gör och det jag gör mot honom. Och vi kommer alltid att stå där, hur vidrigt det än är, och säga, men jag älskar ju dig. Ja, för det är fortfarande, det måste man säga. Och därmed så är denna en podd som belyser oss småbräckliga människor i den stora världen. Och att det är något vi delar med alla. Därför är det en podd för alla, va? Att det också finns en längtan, precis som Sigge säger. Ja. Efter både att bli älskad och bli sedd. Ja. Du börjar ju redan i livmodern, eller vid födseln. För först kommer ju Rickard ut, tjock och trind, eller i alla fall normalviktig. Och sen kommer du ut som en väldigt liten. Ja, 1,7 i alla fall. Ja. Och sen känns det ibland som du är lillebror ganska mycket. Mm. Ja, den rollen har jag alltid haft ju. Mm. Jag är ju lillebror, om än bara 13 minuter. Mm. Och han lär dig att kyssas, det är väldigt roligt. väldigt roligt avsnitt, så det finns ju mycket man kan skratta också. Men det är också en tävling, låter det som. Du säger att du inte tävlar, men det känns i podden som ni tävlar båda två. Mm. Ja, då gör vi väl det. Vad tycker du? Nej, men jag tycker det är helt otroligt att... För du säger att du kanske inte har något hopp, men det är ändå så att varje avsnitt... så är ni ju båda otroligt engagerade i att fightas mot den andra. Alltså det är inte så att någon lägger sig platt direkt. Nej. Ni dras ju in i det och ni trycker på varandras knappar på ett sätt som gör att det nästan låter som det inte har gått en dag. Man kan nästan inte, när man hör på podden, så kan man inte tänka att det har gått 20 år. Det är som att ni tar vid precis där ni var för 20 år sedan. Ja. Alltså det är inte så att ni är mera benägna att försonas för att det har gått 20 år, utan det börjar precis där det slutade. Torsten, vad händer med dig när vi pratar om det? För du är lite lågmäld så där, känns det som. Jag är lågmäld? Mm. Nej, men jag tänker på allting och så vidare. Hur var det då, liksom hela den här resan som det ändå var? För dig? Jag kände ett väldigt stort ansvar när jag märkte att Rickard var i det läge han var. Och där tyckte jag, i helvete, där kanske jag skulle stoppa det. Det är som jag sa tidigare, alltså, Rickard är inte van vid... Han är livrädd helt enkelt. Han har allting vad det gäller offentligheten i skräck, va? Framför en kamera, på en scen och så vidare. Va? Och därav så tog ju han ett återfall. Rickard är ju nykter alkoholist annars och har varit nykter alltså, när vi spelade in detta, alltså 1 år och 9 månader. Och jag tyckte nästan att det var mitt fel då. Att han började dricka igen. Att han började dricka igen, ja precis. Mm. Och eftersom jag, och därför så kände jag att jag fick gå in och ratta och liksom täcka upp för honom, eftersom jag var klar och skärpa utan substans i kroppen, så, vilket var en jävla tur. Tänk om jag suttit där på båten och så det hade inte blivit någonting. Ja. Nej, men det ansvaret innehåller ju faktiskt, nu när vi talar om det, väldigt mycket kärlek. Mm. Säg. Mm. Ja, alltså det måste jag verkligen säga också, att absurt nog, för nu har vi ju ägnat sommaren åt att gräva i er relation. Mm. Ändå känns det faktiskt ganska obehagligt och udda att det nu ska lyssnas på. Paradoxalt nog. För jag menar, känner du det? Ja, och jag tror du känner det också. Mm. Det är så jävla intimt. Mm. Och därför är det väldigt generöst av er att, liksom, att det här blir lyssningsbart. Men jag tror att väldigt många kommer att känna igen sig i hopp, för ni söker kärlek och sen så brister, hoppet går sönder och sen i nästa avsnitt försöker ni igen. Det är därför jag inte tror på det när du säger att det är helt hopplöst, för att du vill ju ändå. Ja. Alltså du kanske vill även om du inte har hopp. Man märker ju att du söker honom och han söker dig, men det går inte. Sen måste man säga att mamma Karin, om man lyssnar på dig i alla fall, spelar en stor roll i det här. Du känner dig alltid som att mamma och Karin tyckte mer om Rickard. Ja, just det. Jo, förlåt mig. Hon har en jättestor betydelse på min relation till Rickard. Alltså via henne
hade jag relation till Rickard väldigt mycket. Till henne själv hade jag allt mindre och mindre relation. Till slut ingen relation alls. Jag tycker varken bra eller dåligt om Karin idag när jag kommunicerar med henne. Ja, mer bra i så fall. Hon gjorde faktiskt en del grejer som var jävligt bra. Det var tufft också att vara ensamstående först och hur många år som hon var och allt det där. Jag tyckte att hon gjorde Rickard vuxen för tidigt. Och alltså, hon talade med honom som mannen i huset vid allt för tidiga år. Och lät mig då vara det här barnet som hade ADHD 190, va? Ja. Ja, det är en fascinerande och berörande podd verkligen som jag rekommenderar er att lyssna på.